Visste dina klasskompisar om att din farsa var Lars-Inge Svartenbrandt, som på den tiden ju var en kändis i Sverige? Ja, alltså jag har ju alltid vuxit upp med det. De tog ju med mig på tidningsintervjuer och jag stod ju utanför fängelset när pappa skulle komma ut och då var TV3 där och filma och Efterlyst var ju säkert med på någon gång. Men vad frågan är situation då? För det, i filmen det är alltid liksom lite så här väldigt glatt och det är liksom, man kanske drar någon practical joke när någon kommer ut och det är någon, ja det beror på vilken kontext det är såklart. Det känns som att man, det finns kanske prostituerade i vissa sammanhang och sådär. Ja, det, är så här. Det finns ju många situationer som helst. Men hur är det när man står som ett barn, tänker jag? Som ett barn var det ju fruktansvärt traumatiskt. Det var ju jättejobbigt. Alltså, definitivt. Och det är ju så många som lever i det just nu. Och som, ja, som har de här upplevelserna. Och då ska jag vara det här exemplet på att man kan komma ur det här och du kan leva nyktert, ja, inte helt nyktert, men ett bra liv efter sådana här hemska händelser. Vad skulle du säga om det sitter folk och tittar ikväll vars föräldrar sitter i fängelse? Vad skulle du säga till dem om de sitter där och är ledsna? Att de inte är ensamma och att det finns hjälp att få. Och att jag tror på dem. Och det gör ni här också. Att man måste liksom... Det handlar om att de inte är ensamma och de kan få hjälp. Och vi tror på dem. Det finns hjälp att få. Allting är inte hopplöst. Det finns hopp, helt enkelt.